Finns det en inbyggd stavningskontroll i Canvas? Svaret är både nej och ja. Canvas textredigerare har ingen egen funktion för att kontrollera stavning medan du skriver. Däremot så använder Canvas den stavningskontroll som du har i din webbläsare. Så exakt hur det ser ut hos dig, det beror alltså på vilken webbläsare du använder. Och hur kan då du som student veta vad som gäller för just dig? Ja, du kan göra precis som jag har gjort här. Gå in i vilken diskussion som helst och testa. Och du behöver ju inte skicka det du har skrivit, utan när du har testat färdigt så klickar du på avbryt. Så som det fungerar i textrutan i en diskussion så kommer det att funka i alla andra textrutor på Canvas också. Till exempel när du skriver ett fritextsvar i ett quiz. Jag ska avsluta med att visa hur mina inställningar ser ut. Men som sagt, det här är webbläsarberoende så det kan se helt annorlunda ut hos dig. Du kanske ändå får en liten ledtråd genom att se hur det ser ut på min dator. Jag använder webbläsaren Chrome och där går jag upp på de tre prickarna högt upp till höger. Och sen så väljer jag inställningar. När jag kommer till inställningarna så letar jag efter inställningarna för språk. Och där hittar jag inställningen för stavningskontroll. Jag har gjort två saker på min dator. Dels har jag valt att den ska kontrollera stavfel när jag skriver text på webbsidor. Och dels har jag bakat för att jag vill ha den förbättrade stavningskontrollen. Och slutligen ska jag säga att om du har ett tilläggsprogram för stavning installerat på din dator så är det mycket möjligt att det fungerar även i webbläsaren. Testa och lycka till!